Har du annars själv bevisst i idrotten? Ta jag växte upp av Tofton, det var anken alltså det var inte så några skipa och hur ska man säga skipa idrott på eller li idrott på måten att här var inte vattlar kommen till dem stå och man har ju såna andra som man säger Jack på sig här nästan kvant alltså och det säger samma vi omkring känningen här runt om Jakob och vi spelade en fotboll så såna men jag kom inte in i skipa ja fotbollen ta. Så man kan säga nej alltså och sånt tar man blev vuxen jag har alltid haft sådan för idrott och fyllt väl vi men jag vill säga att det mesta som jag finns vi till som man säger självvård till som fruktör och utriv. Och jag lyckas med att öllon utåtgående i förrän till först ut allt möjligt som värsta tror jag legist reportrar. Och med kväll? Jag lyckas med att öllon för utåtgående. Ja, det är alltid alltså. Man lätt så röva vi alltså. Det är alltid spännande. Särskilt att ha som man ser utledare till att få åka på rör. Alltså nu tåsar du inte bara om det förra eller något. Du hela tiden. Jag har det är rätt spännande. Nu är en person som till stolar, sponsorer och sponsorer vill gärna stola capping och få sociala uppkallare. Och det är väl inte ströjt och ganska kringvart om man skulle kalla det Vodafone eller man kallar det bästa dölten. Vad helt du om det? Jag har ju så avgjorda meningar om akkurat det. Och i början ta var vi där varnar vi att nämna namn men så gärna och det gör vi det ju alltså vi gör det jag vet inte vad man ska säga vi matar men vi brukar ju se här höjden och där och så om det alltså man skiljer väl här fällskapen eller ser sambanden som röna att få en fortsatt avtal vi ankra fyrtåget det här ser sig självt allt är ju pengar i det. Vill man som bara några vi känner att sponsorer stolar till en passa spelare? Ja, det är alltid man nog kan säga alltså innanför ett rymlig mark.